Jag var hans hembiträde tills han fick veta att jag var rik. Jag heter Maja. För många människor var jag bara ett hembiträde i en gammal grå klänning. Men de kände inte till sanningen. Min pappa ägde banken som hade Albert Vances skuld, och en kväll skulle jag bli kvinnan som köpte hans hus. Men innan det hände behövde jag ta reda på vem Albert verkligen var. Jag var 24 år gammal. Jag bodde i en stor stad full av rika människor, höga byggnader, dyra bilar och vackra hus. Min familj var en av de rikaste familjerna i staden. Min pappa ägde Royal City Bank. Vi hade mer pengar än vi behövde. Vi hade ett stort hus, fina bilar och all bekvämlighet man kunde önska sig. Men något inom mig kändes tomt. Jag såg rika människor varje dag. Många av dem log mot andra rika människor, men de behandlade arbetare som om de inte betydde någonting. De talade nedlåtande till chaufförer, städare, servitörer och hembiträden. De trodde att pengar gjorde dem bättre än andra. Jag hatade det. En kväll ställde jag mig själv en fråga. Vem är jag utan mitt familjenamn? Om jag bar enkla kläder skulle människor fortfarande respektera mig. Om jag såg fattig ut skulle människor fortfarande vara vänliga mot mig. Jag ville veta sanningen, så jag gjorde upp en plan. Jag bestämde mig för att lämna mina dyra kläder bakom mig och arbeta som hembiträde. När jag berättade det för min pappa så skrattade han först. Maja, sa han, du har vuxit upp med tjänstefolk. Du vet inte hur hårt det arbetet är. Jag kan lära mig, pappa, sa jag. Jag vill se hur människor behandlar någon som inte har någonting. Min pappa såg orolig ut, men han älskade mig. Till slut gick han med på det. Försök, sa han, men om det blir för svårt ska du komma hem. Jag lovade att vara försiktig. Nästa dag hittade jag en annons i tidningen. Hembiträde sökes, måste kunna städa, laga mat och arbeta långa dagar. Huset tillhörde Albert Vance. Människor i staden kände till hans namn. Han bar dyra kostymer. Han körde en silverfärgad bil. Han gick på viktiga fester. Alla trodde att han var rik och framgångsrik. Men min pappas bank visste något annat. Albert hade skulder, väldigt stora skulder. Jag bestämde mig för att arbeta för honom. Jag köpte en ful grå klänning och gamla bruna skor. Jag satte upp håret. Jag bar inget smink. När jag tittade mig i spegeln såg jag inte ut som Maja Bennett, den rika dottern. Jag såg ut som en trött, fattig flicka.
Sedan gick jag till Alberts stora villa. Huset var enormt med vita pelare, en stor trädgård och en massiv trädörr. Jag knackade på. Mitt hjärta slog snabbt. Albert öppnade dörren. Han var lång och stilig, men hans ögon var kalla. Han tittade på min klänning, mina skor och mitt ansikte. Han log inte. Vem är du? Frågade han. Jag heter Maja, sir, sa jag tyst. Jag kom hit för jobbet som hembiträde. Han skrattade. Du ser svag ut. Det här huset är stort. Jag behöver någon som kan arbeta, inte en fattig liten flicka som blir trött. Jag kan arbeta hårt, sa jag. Han korsade armarna. Bra, börja idag. Men lyssna noga. Jag är en viktig man. Jag vill att det här huset ska vara perfekt. Om maten blir sen får du sparken. Om jag ser damm får du sparken. Förstår du? Ja, sir. Lönen är låg, sa han. Du kommer att sova i det lilla rummet bredvid köket. Sedan gick han därifrån. Han frågade inte om jag var hungrig. Han frågade inte om jag var trött. Han gav bara order. Mitt rum var litet och mörkt. Där fanns en hård säng, en liten lampa och inget fönster. Jag tänkte på min mjuka säng hemma, men jag grät inte. Jag hade själv valt det här. Jag tog på mig mitt förkläde och gick till köket. Köket var stort, men det var en enda röra. Smutsiga tallrikar fyllde diskhon. Glas stod kvar på bordet. Mat låg utspridd på köksbänken. Jag började diska. Vattnet var hett och mina händer blev röda. Min rygg gjorde ont. Mina fötter värkte. Men jag fortsatte att arbeta. Först diskade jag. Sedan sopade jag golvet. Därefter skurade jag köket på knä tills det glänste. Efter det städade jag vardagsrummet. Jag torkade av borden, putsade fönstren och tog bort damm från varje hörn. På kvällen var jag helt utmattad. Då kom Albert in. Maja, ropade han. Var är min middag? Jag är hungrig. Jag tänker inte vänta hela kvällen. Jag lagar den just nu, sir, sa jag. Jag lagade kyckling, ris och sallad. Skynda dig, sa han, och hämta kallt vatten till mig. Jag gav honom ett glas iskallt vatten. Han drack och rynkade pannan. Inte tillräckligt kallt. Nästa gång använder du mer is. Du är för långsam. Jag kände ilskan växa i bröstet, men jag sa ingenting. Ja, sir. Förlåt. Jag serverade hans middag. Han åt utan att titta på mig. Han sa inte tack. Han sa inte att maten var god.
När han var färdig reste han sig. Städa upp det här, sa han, och för inte oväsen på morgonen. Jag sover länge. Sedan gick han upp till sitt stora sovrum. Jag städade bordet ensam. Senare åt jag lite kallt ris i köket. Sedan gick jag till mitt lilla rum och lade mig på den hårda sängen. Hela kroppen gjorde ont. Men jag hade lärt mig något viktigt. Albert hade ett vackert hus. Han hade dyra kläder, men hans hjärta var inte vackert. Hans hjärta var tomt. Dagarna gick. En vecka blev 2 veckor. Sedan hade en hel månad gått. Varje dag i Alberts hus kändes likadan. Jag vaknade 5:00 på morgonen. Jag tog på mig min fula grå klänning och mina tunga bruna skor. Jag kokade kaffe. Jag lagade ägg och bröd. Jag städade sovrummen. Jag städade badrummen. Jag tvättade hans kläder. Jag strök hans skjortor. Jag skurade golven tills ryggen värkte. Albert blev aldrig nöjd. Om han såg en liten fläck på ett glas skrek han. Om hans skjorta hade en enda liten skrynkla kastade han den på golvet. Tvätta den igen, sa han. Du värdelösa flicka. De orden gjorde ont. Fattiga flicka. Dumma flicka. Värdelösa flicka. Men jag lät inte hans ord bryta ner mig. För jag visste sanningen. Jag var inte värdelös. Jag var Maja Bennet. Jag var en rik kvinna som gömde sig bakom en grå klänning. En kall tisdag slog regnet mot fönstren och himlen var mörk. Jag höll på att laga lunch åt Albert. Jag kokade varm tomatsoppa och gjorde en grillad ostsmörgås. Soppan låg i en vacker skål med gyllene blommor på. Albert hade många gånger berättat att skålen var mycket dyr. Jag ställde skålen på en silverbricka och bar den genom hallen. Marmorgolvet var blankt och halt. Mina gamla skor var utslitna. Jag gick försiktigt, steg för steg. Plötsligt halkade min fot. Brickan rörde sig i mina händer. Åh nej, viskade jag. Skålen föll. Krasch. Den gick sönder i många små bitar på golvet. Tomatsoppan stänkte över den vita väggen, marmorgolvet och min grå klänning. Jag föll ner på knä, chockad. Albert hörde ljudet och sprang ut från sitt kontor. När han såg röran blev hans ansikte rött av ilska. Din idiot, skrek han. Titta vad du har gjort. Jag är ledsen, sir, sa jag snabbt. Min sko halkade. Det var en olycka. En olycka, skrek han. Den där skålen kostade mer än du någonsin kommer att tjäna. Du är bara ett fattigt hembiträde. Du har ingenting. Du är ingenting.
Jag tittade ner på mina händer. De var täckta av varm soppa. Du ska betala för den, sa han. Jag kommer att dra pengar från din lilla lön varje vecka. Jag ville skratta. Jag ville säga att jag kunde köpa 1000 sådana skålar. Jag ville säga att jag kunde köpa hela hans hus. Men jag förblev tyst. Jag lät honom visa vem han verkligen var. Städa upp det här, skrek han. Och du får ingen lunch idag. Du förtjänar den inte. Sedan smällde han igen dörren till sitt kontor. Huset blev tyst igen, bara regnet hördes. Jag plockade försiktigt upp de trasiga bitarna. En vass skärva skar mig i fingret. En liten droppe blod föll ner på golvet och blandades med den röda soppan. En tår rann ner för min kind. Jag torkade bort den. Sedan reste jag mig, hämtade en hink, en svamp och en handduk och städade allt. Jag tvättade väggen, jag skurade golvet. Jag plockade upp varje liten skärva. Jag åt ingen lunch. Jag var hungrig, men något inom mig hade förändrats. Jag lärde mig inte längre bara. Jag planerade. Albert Vance var grym, och grymma människor behöver lära sig en läxa. Några dagar senare åkte Albert in till staden i sin blanka silverbil. Innan han åkte sa han åt mig att städa hans kontor. Rör inte mina papper, sa han. Torka bara dammet. Du skulle ändå inte förstå dig på affärer. Efter att han hade åkt gick jag in på hans kontor. Det var ett mörkt rum med trähyllor, tjocka böcker, en läderfåtölj och ett stort skrivbord. Papper låg överallt. Jag tog min dammvippa och städade försiktigt. Sedan såg jag något på ett av pappren. En gyllene sköld med en nyckel. Mitt hjärta stannade. Jag kände igen den symbolen. Det var logotypen för Royal City Bank, min pappas bank. Jag tittade mot dörren. Ingen var där. Sedan tog jag upp papperet och började läsa. Det var en sista varning. Albert hade inte betalat sitt lån på 3 månader. Hans skuld var enorm. Om han inte betalade inom 10 dagar skulle banken ta hans hus. Jag läste brevet en gång till. Sedan tittade jag på de andra pappren. Obetalda räkningar, bilräkningar, räkningar för kläder, räkningar för vin. Albert var skyldig pengar överallt. Han var inte rik. Han höll på att drunkna i skulder. Den stolta mannen som kallade mig fattig var bankrutt. Den stora villan var egentligen inte längre hans. Den tillhörde nästan banken. Min pappas bank. Jag lade tillbaka varje papper exakt där jag hade hittat det. Sedan torkade jag av skrivbordet och lämnade kontoret tyst.
När jag gick tillbaka till köket spred sig ett litet leende över mitt ansikte. Albert trodde att han var en kung. Men han var bara en man som levde i ett slott byggt av skulder, och min familj hade nyckeln. 2 dagar senare kallade Albert in mig i vardagsrummet. Han såg nervös ut, men försökte dölja det bakom sitt vanliga stolta ansiktsuttryck. Maja, sa han, jag ska ha en viktig middagsbjudning i helgen. Rika människor kommer, affärspartners. Du måste göra huset perfekt. Ja, sir, svarade jag. Du ska laga rostbiff, potatis och söta kakor, fortsatte han. Allt måste vara perfekt. Jag förstår, sir. Sedan pekade han på mig med fingret. Och lyssna noga, ha ett rent förkläde. Sätt upp håret ordentligt. Prata inte med mina gäster. Du är bara hembiträdet. Servera maten, häll upp vinet och var tyst. Genera mig inte. Jag tittade lugnt på honom. Jag kommer inte att genera er, sir. Lördagen kom snabbt. Jag vaknade 4:00 på morgonen och arbetade hela dagen. Jag städade varje hörn av huset. Jag putsade fönstren. Jag polerade golven. Jag torkade borden tills de glänste. Huset doftade av citron, blommor och dyra doftljus. Sedan arbetade jag i köket. Jag lagade rostbiffen i flera timmar. Jag gjorde potatis med smör. Jag bakade 3 söta kakor. Jag putsade vinglasen och gjorde i ordning silverbrickorna. Mina fötter värkte. Min rygg gjorde ont. Mina händer var trötta. Men jag fortsatte att arbeta. 8:00 på kvällen kom gästerna. Jag hörde dörrklockan. Sedan hörde jag höga röster och falska skratt. Det var 10 gäster. Männen bar dyra kostymer och guldklockor. Kvinnorna bar långa klänningar och diamanter. Deras parfym fyllde rummet. Albert log som en kung. Välkomna hem till mig, sa han stolt. Var så goda och stig in. Jag stod i köket och tog ett djupt andetag. Sedan lyfte jag en bricka med vinglas och gick in i vardagsrummet. Gästerna pratade högt. Jag erbjöd vin till en man i blå kostym. Han tog ett glas utan att titta på mig. Jag erbjöd vin till en kvinna i en grön klänning. Hon tog också ett glas utan att säga tack. För dem var jag osynlig. Bara ett hembiträde. Bara en bricka med händer. Sedan gick jag fram till Albert. Han pratade med en lång blond kvinna täckt av diamanter. Albert, sa hon, ditt hus är vackert. Hur lyckas du hålla det så rent? Har du många anställda? Albert skrattade och tog ett glas från min bricka. Nej, sa han, bara ett hembiträde. Det här är
Maja. Kvinnan granskade mig från håret ner till skorna. Hennes blick stannade på min gamla grå klänning. Sedan rynkade hon på näsan. Åh, sa hon. Hon ser så alldaglig ut. Och de där kläderna är hemska. Albert, du borde anställa någon som är snyggare. Albert skrattade ännu högre. Han ville imponera på henne. Jag vet, sa han. Hon är inget speciellt. Bara en fattig flicka. Inga pengar, ingen utbildning. Väldigt långsam, väldigt klumpig. Men hon arbetar billigt och någon måste ju städa toaletterna. Den blonda kvinnan skrattade. Sedan började de andra gästerna också skratta. 10 rika människor stod i det vackra rummet och skrattade åt mig. Deras skratt fyllde hela huset. Jag stod stilla och höll den tunga brickan. Mitt ansikte blev varmt. Det gjorde ont i bröstet. Men jag grät inte. Jag tittade på Albert. Sedan tittade jag på kvinnan. Jag böjde huvudet en aning och sa: ursäkta mig. Min röst var mjuk men tydlig. Sedan gick jag tillbaka till köket. Jag ställde brickan på köksbänken och lutade mig mot väggen. Jag slöt ögonen. Ilskan inom mig blev kall. Tyst, fokuserad. Jag hade sett tillräckligt. Spelet var över. Senare serverade jag middagen. De åt rostbiffen, potatisen och kakorna. De drack vin och skrattade ända till midnatt. Jag plockade undan tallrikarna. Jag diskade. Jag städade köket. När gästerna äntligen hade gått gick Albert upp för trappan utan att säga ett enda ord. Inget tack, ingen god natt, ingenting. Jag gick till mitt lilla mörka rum och satte mig på den hårda sängen. Sedan sträckte jag mig under madrassen och tog fram min mobiltelefon. Det var det enda dyra jag hade behållit hos mig. Jag satte på den och ringde min pappa. Efter 2 signaler svarade han med sömnig röst. Hallå? Pappa, sa jag tyst. Maja. Hans röst förändrades genast. Är du okej? Vill du komma hem? Jag kan skicka bilen direkt. Jag log i mörkret. Jag mår bra, pappa. Men min tid här är slut. Jag har lärt mig det jag behövde lära mig. Han lät lättad. Bra. Kom hem imorgon. Då äter vi frukost tillsammans. Jag kommer hem, sa jag. Men först behöver jag att du gör en sak. Vad som helst, min älskling. Kontrollera en fil på banken. Namnet är Albert Vance. Det blev tyst. Sedan hörde jag hur min pappa reste sig. Ett ögonblick senare hörde jag hur han öppnade sin bärbara dator.
Ja, sa han. Albert Vance, han har ett mycket stort lån på sitt hus. Betalar han? Frågade jag. Nej, sa min pappa. Han har inte betalat på 4 månader. Den sista betalningspåminnelsen har redan skickats. Banken tar huset imorgon kväll. Jag tog ett långsamt andetag. Pappa, sa jag vill köpa det huset. Han blev tyst en stund. Det huset, varför? Det är personligt, sa jag. Jag vill ha just det huset. Jag betalar kontant från mitt eget konto. Förbered handlingarna, snälla. Jag vill äga huset före 6:00 imorgon kväll. Min pappa var tyst en sekund. Sedan skrattade han mjukt. Du är verkligen beslutsam, Maja. Ja, pappa. Mycket väl, sa han. Kom till mitt kontor 12:00. Huset kommer att bli ditt. Tack, pappa. Jag älskar dig. Jag älskar dig också. Jag avslutade samtalet och lade tillbaka telefonen under madrassen. Sedan lade jag mig på den hårda sängen och tittade upp mot det mörka taket. Jag var inte trött längre. Imorgon skulle allt förändras. Imorgon skulle hembiträdet äga herrgården. Nästa morgon vaknade jag 5:00 precis som vanligt. Men den här morgonen var annorlunda. Idag tog jag inte på mig den grå klänningen. Jag tog ut den ur garderoben och tittade på den en stund. Den var gammal nu. Den hade fläckar av tvål, mat och hårt arbete. Jag vek ihop den prydligt och lade den på den lilla sängen. Sedan tittade jag på de tunga bruna skorna. Jag lämnade dem på golvet. Jag öppnade min lilla väska och tog fram kläderna som jag hade gömt där. Svarta byxor. En ren vit blus. Enkla svarta skor. Jag tog på mig dem. Sedan borstade jag håret och lät det falla ner över ryggen. Jag tittade mig i den lilla spegeln. Hembiträdet höll på att försvinna. Maja Bennett var på väg tillbaka. Huset var tyst. Albert sov alltid länge på söndagar, särskilt efter en fest. Jag gick långsamt genom köket. Jag tittade på spisen, diskhon och marmorbänken. Jag hade tillbringat så många timmar där med att diska, laga mat och skura. Jag lade handen på bänken en sista gång. Adjö, viskade jag. Sedan gick jag genom hallen, öppnade ytterdörren och steg ut. Morgonluften var sval. Himlen var rosa och orange. Fåglarna sjöng i trädgården. Jag stängde dörren bakom mig och gick genom grindarna. Jag tittade inte tillbaka. På huvudvägen vinkade jag in en taxi. Vart ska vi, fröken? Frågade chauffören. Royal City Bank, sa jag. Huvudkontoret. Resan var tyst. Jag såg staden vakna omkring mig.
När vi kom fram såg banken mäktig och imponerande ut i morgonsolen. Den var stängd för allmänheten, men den privata ingången var öppen. Vakten såg mig och log. God morgon, fröken Bennet. Välkommen tillbaka. God morgon, sa jag. Är min pappa där uppe? Ja, fröken. Han väntar på er. Jag tog den privata hissen upp till översta våningen. När hissdörrarna öppnades såg jag mjuk belysning, tjocka mattor och vackra målningar. Min pappa satt bakom sitt stora skrivbord. När han såg mig reste han sig snabbt och gav mig en varm kram. Min modiga flicka, sa han. Sedan tittade han på mitt ansikte och mina händer. Han såg den röda huden, han såg det lilla såret från den trasiga skålen. Hans leende bleknade. Det var hårt, eller hur? Ja, pappa, sa jag. Men jag lärde mig det jag behövde lära mig. Han nickade stolt. Kom, sätt dig. Jag har gjort kaffe åt dig. Han gav mig en kopp fylligt varmt kaffe. Det smakade bättre än något jag hade druckit på flera veckor. På hans skrivbord låg en tjock mapp. Han lade fingret på den. Det här är handlingarna för Vanshuset, sa han. Banken tog officiellt över fastigheten i morse. Du köper den för beloppet av den obetalda skulden. Du behöver bara skriva under. Han räckte mig en guldpenna. Jag tittade på adressen på papperet. Det huset. Huset där Albert kallade mig dum. Huset där han skrattade åt mig. Huset där jag skurade golven på knä. Sedan skrev jag mitt namn, Maja Bennet. Min pappa stämplade handlingarna. Det är klart, sa han. Grattis! Du är nu den lagliga ägaren till huset. Tack, pappa. Vilken tid åker banktjänstemännen dit? Frågade jag. 6:00, sa han. De kommer att ge Albert de sista handlingarna. Han måste lämna huset omedelbart. Bra, sa jag. Jag har lite att göra innan dess. Jag lämnade banken med 5 timmar kvar. Först gick jag till min favoritsalong. Kvinnorna där drog efter andan när de såg mig. Fröken Bennet, vad har hänt med er? Jag log. Få mig bara att se ut som mig själv igen. De tvättade mitt hår, torkade det och stylade det i mjuka vågor. De målade mina naglar mörkröda. De gav mig skarp eyeliner och rött läppstift. När jag tittade mig i spegeln var det trötta hembiträdet borta. Den starka kvinnan hade återvänt. Sedan gick jag till en exklusiv butik. Butikschefen skyndade fram till mig. Fröken Bennet, hur kan jag hjälpa er? Jag behöver en klänning, sa jag. Något starkt, något rött, något som säger att jag äger rummet. Hon visade mig flera klänningar.
Jag valde en mörkröd sidenklänning. Den var elegant, kraftfull och perfekt. Sedan köpte jag ett par glänsande svarta högklackade skor. När jag gick gav de ifrån sig ett skarpt ljud. Klick, klack, ljudet av makt. 5:00 ringde jag min chaufför. En svart lyxbil stannade framför butiken. Thomas, min chaufför, öppnade dörren. God kväll, fröken Bennet. God kväll, Thomas, sa jag. Kör mig till Vanshuset och se till att vi är framme exakt 6:15. Ja, fröken. När vi körde genom staden kände jag mig lugn. Inte arg, inte rädd, bara lugn. Rättvisa behöver inte alltid skrika. Ibland går den tyst klädd i rött siden. När vi kom fram till huset stod redan 2 svarta bankbilar på uppfarten. Grindarna stod öppna. Thomas stannade vid trappan och öppnade bildörren. Jag steg ur. Lamporna i huset var tända. Herrgården såg vacker ut. Och nu var den min. Jag gick upp för trappan. Klick, klack, klick, klack. Ytterdörren stod öppen. Inifrån hörde jag Albert skrika. Det här är omöjligt. Ni kan inte kasta ut mig. Jag är Albert Vance. En lugn röst svarade. Herr Vance, banken har tagit över fastigheten. Ni har inte betalat ert lån på 4 månader. Ni har inte längre någon laglig rätt till det här huset. Alberts röst brast. Jag behöver bara mer tid. Jag kommer att få fram pengarna. Snälla. Banktjänstemannen svarade bestämt. Fastigheten har redan sålts, sir. Den nya ägaren kommer ikväll, sa herr Denny lugnt. Hon borde vara här snart. Alberts röst brast. Sålt, sa han. Vem köpte det? Säg det till mig. Jag ska prata med dem. Jag ska göra en överenskommelse. Vem är den nya ägaren? Jag tog ett djupt andetag. Sedan höjde jag hakan och började gå genom hallen. Mina svarta högklackade skor slog mot marmorgolvet. Klick, klack, klick, klack. Ljudet ekade genom huset. Rösterna i vardagsrummet tystnade. Jag rundade hörnet och ställde mig i dörröppningen. Ljuset från kristallkronan lyste över mig. 3 banktjänstemän stod i rummet. Albert stod vid den öppna spisen. Hans hår var rufsigt. Hans ansikte var blekt. Hans slips satt löst. Han såg inte alls ut som den stolta man jag hade lärt känna. Sedan såg han mig. Hans ögon blev stora. Han tittade på min röda sidenklänning, mina svarta högklackade skor, mitt stylade hår och mitt röda läppstift. Han blinkade om och om igen. Maja, viskade han. Maja, hembiträdet. Jag log lugnt. Hej, Albert. Jag kallade honom inte för sir, aldrig mer. Han tog ett steg bakåt.
Vad gör du här? Sa han. Var fick du de där kläderna ifrån? Gå tillbaka till köket. Jag har ett allvarligt problem. Han försökte fortfarande ge mig order. Han hade fortfarande inte förstått. Jag tittade på herr Denis. Han bugade artigt. God kväll, fröken Bennet, sa han. Handlingarna har delats ut. Fastigheten är redo för er. Alberts ansikte blev vitt. Bennet, viskade han. Som Royal City Bank. Ja, sa jag. Min pappa äger Royal City Bank. Samma bank som du lånade pengar av. Samma bank som du slutade betala till. Jag tog ett steg närmare. Jag heter Maja Bennet. Albert började skaka. Men du var ju mitt hembiträde, sa han. Du städade mina golv. Du diskade mina tallrikar. Du sov bredvid köket. Ja, sa jag, för jag ville se vem du verkligen var. Han stirrade på mig. Jag ville veta hur du behandlar människor när du tror att de inte har någonting, fortsatte jag. Och jag såg allt. Min röst blev kallare. Du skrek åt mig. Du förolämpade mig. Du skrattade åt mig framför dina gäster. Du kallade mig fattig, dum och värdelös. Albert sänkte blicken. Du trodde att det här huset gjorde dig mäktig, sa jag. Men det här huset var aldrig riktigt ditt. Det tillhörde banken. Och nu tillhör det mig. Jag öppnade min handväska och tog fram köpehandlingarna. Jag köpte det här huset i morse, sa jag, med mina egna pengar. Jag höll upp dokumentet. Det här är mitt hus nu, min hall, mitt kök, mina golv, mitt vardagsrum. Sedan tittade jag honom rakt i ögonen. Och jag vill inte ha dig här längre. Lämna mitt hus. Tårar fyllde Alberts ögon. Plötsligt föll han ner på knä. Snälla Maja, bad han. Jag är ledsen. Jag hade fel. Jag var stressad. Jag var rädd. Jag hade ekonomiska problem. Snälla, kasta inte ut mig. Jag har ingenstans att ta vägen. Jag tittade ner på honom. Jag kände ingen glädje. Jag njöt inte av hans lidande. Jag kände bara medlidande. Hans stolthet hade förstört honom. Kommer du ihåg skålen? Frågade jag. Han tittade upp på mig. När jag tappade den sa du att ett förlåt inte räckte. Du sa att jag måste betala. Hans ansikte skakade. Du visade mig ingen nåd för en olycka, sa jag. Nu visar livet dig resultatet av egna egna val. Jag tog ett djupt andetag. Jag accepterar din ursäkt, Albert, men du måste ändå lämna huset. Sedan vände jag mig mot herr Denis. Se till att herr Vance bara tar med sina personliga saker och lämnar fastigheten.
Om han vägrar, ring polisen. Ja, fröken Bennet, sa herr Denny. Jag vände mig om och gick ut ur vardagsrummet. Bakom mig hörde jag Albert gråta. Men jag tittade inte tillbaka. Jag gick upp för den stora trappan och in i det stora sovrummet. Rummet var enormt med stora fönster som såg ut över staden. Jag ställde mig vid fönstret och tittade på ljusen där nere. Några minuter senare hörde jag ytterdörren stängas. Sedan hörde jag en bil köra iväg. Albert Vance var borta. Huset var mitt. Jag tog ett djupt andetag. Hembiträdet var borta. Sanningen hade kommit fram. Och jag hade lärt mig något som jag aldrig skulle glömma. Pengar kan köpa en herrgård. Pengar kan köpa sidenklänningar och blanka skor. Men pengar kan inte köpa vänlighet. Pengar kan inte köpa respekt. Pengar kan inte köpa ett gott hjärta. Albert såg rik ut, men på insidan var han fattig. Han hade ingen vänlighet. Ingen ödmjukhet. Ingen respekt för människor som arbetade hårt. Under en månad bar jag en grå klänning. Jag skurade golv. Jag diskade. Jag åt kallt ris. Men under den tiden lärde jag mig värdet av ärligt arbete. Så lyssna noga. Döm aldrig någon efter deras kläder. Skratta aldrig åt någon på grund av deras arbete. Personen som serverar din mat kan ha ett starkare hjärta än du. Personen som städar golvet kan ha mer värdighet än någon annan i rummet. Säg snälla, säg tack, var vänlig mot människor som arbetar. Respektera varje ärligt arbete. Stolthet kan förstöra en människa, men vänlighet kan lyfta en människa högre. Jag heter Maja Bennet. I en månad var jag hans hembiträde. Nu äger jag hans hus. Men ännu viktigare, jag äger min egen sanning. Och jag är stolt över flickan i den grå klänningen. För det var hon som gjorde kvinnan i den röda klänningen starkare. Tack för att du tittade på hela berättelsen. Om du stannade kvar ända till slutet är jag verkligen tacksam. Majas berättelse lär oss något viktigt. Döm aldrig någon efter deras kläder, deras arbete eller deras tysta röst. Det verkliga värdet finns inte i pengar, hus eller makt. Det verkliga värdet finns i vänlighet, respekt och ett gott hjärta. Nu har jag en liten övning till dig. Dagens svenska ord är respekt, respekt. Skriv en enkel svensk mening i kommentarerna med ordet respekt. Till exempel, respekt är viktigt. Eller, jag visar respekt för alla. Berätta också,
Tycker du att vi ska respektera alla ärliga arbeten? Ja eller nej? Om den här berättelsen hjälpte dig att träna din hörförståelse i svenska, prenumerera gärna på Swedishy Tales för fler enkla berättelser på svenska. Fortsätt lyssna, fortsätt öva och vi ses i nästa berättelse. Hej då!